Vänta, ja, så. Nej, nu ska det vara två. Det är så himla lätt att spela trummor. Du måste slå hårdare. Ja. Du slår som en kärring. Ja. Ja, men det ska vi göra. Bara kötta. Oh. Heavy metal! Ja, men då tar jag gitarren nu då. Och kolla, den imponerade taj.